Hej! Tänkte visa lite grann hur man via några kommandon kan skapa ett nytt repository rakt ifrån ett projekt som man för tillfället arbetar på. Så jag har ett projekt här just nu där jag arbetar med en liten applikation och jag kanske vill fortsätta jobba denna, så jag vill pusha upp det här projektet på mitt GitHub som ett nytt repository. Och det man kan göra, det är att man kan initiera Git på det här projektet. Och det viktiga här är att man är i själva huvudmappen. Så vi kan se här huvudmappen här på sökvägen. Och efter man har gjort det så kan man säga att men jag vill att alla mina filer ska läggas upp på Git med git.add mellanslag punkt. Och då så läggs alla filerna till i projektet. Yes. Och därefter så kan man köra git commit med ett meddelande som är då att man committar till att lägga upp alla de här filerna på GitHub. Och därefter så kan man installera ett litet tillägg. På Windows kan man köra winget install slash eller streck id github CLI, och det gör så att man kan logga in och skapa repository rakt härifrån terminalen. På Mac så är det någonting som heter brew install. Efter man har gjort detta så kan man kalla kommandot ghauth-login och då blir man ombedd att logga in på GitHub, och efter man har gjort det så kan man automatisera alla GitHub-kommandos genom sin terminal. Och ett av de här GitHub-kommandona som man då sen kan använda är ghrepo create, och här måste man säga då om det ska vara ett publikt repository eller ett privat, och sedan måste man säga vilken branch det är man vill pusha. Och om vi tittar här nere på source control så heter min main branch master. Så det är den jag vill skapa ett repo för på mitt GitHub. Så vi kör denna kodraden. Och nu så kan vi se här att mitt repository har skapats. Men än så länge så finns inte filerna på det här repositoryt. Så jag vill pusha upp dem, och då gör jag det med git push eftersom repositoriet nu är skapat. Och då säger den här origin. Ja. Men om vi tittar här nu så kan vi trycka på denna länken. Och då kommer vi här och då kan vi se att repositoriet har skapats för det här projektet. Filerna ligger inte ännu uppe, så jag tar Publish Branch här. Ja, kom igen. Så. Och nu kör jag git push här, se om det funkar. Jag refreshar denna sidan. Ja, filerna har lagts upp. Men just att med några få kommandon här, nu använder jag det inbyggda commit här istället. Med några få kommandon så kan vi pusha upp ett repository så det blir liksom lätt att dela det och arbeta med det på många enheter. Så, lite olika saker man kan jobba med Git för som underlättar. Så bara lite tips om det. Tack så mycket. Hej då.